Varmt välkomna till Stratosfär. Idag är det den 16 september, FNs internationella dag för ozonskiktets bevarande. Och ozonskiktet ligger i stratosfären och det är där vi blir skyddade på jorden så att vi kan leva här och få dricka vatten och spela musik och träffas och vara vänner. Stratosfären ligger på 50 kilometers höjd och där finns ozonskiktet och det är det vi firar idag, vårt fina ozonskikt. Tanken med den här festivalen är att unga ska få träffa professionella musiker, folkmusiker och få uppleva magin i den instrumentala musiken och i dansmusiken, den traditionella dansmusiken från Sverige och från andra länder. Och folkmusikens anda det är att musiken går från generation till generation. Att man lämnar över den som en present till nästa generation. Så att barnen också kan fortsätta att spela de här sångerna och melodierna från urminnes tiden. Och det är den tanken som vi gärna vill sprida här. Att barnen här får uppleva den här fantastiska musiken. Thank you.
får ni också vara med. Så var beredda. Jag kommer vifta in er. Tack så mycket. I 30 år så har jag letat efter min stråke. För er som inte spelar fiol eller håller på med stråkinstrument så är det väl här bara en käpp förstås, med trä. Det är inte bara trä, det är pärlemor här nerifrån sån här. Och man kan ju undra varför det är pärlemor där, man ser ju aldrig det. Men det lärde jag mig av en orkestermusiker från Estland när jag satt i orkester för 150 år sedan ungefär. Att är det riktigt tråkigt på repetitionerna,
Då kan man titta ner i pärlemot och drömma sig bort. Oj, vad fint. Ja. Thank you.
Tusen tack. Sådär. Tack ska ni ha. Vilken fantastisk tillställning. Vi har redan varit med på en lång resa. På tal om inre resor och sådär. Det är fantastiskt att se att återväxten bland musikanter också finns här och nu. Det är stor ära för oss att vara med på ett sånt här projekt som är ju i sig också en inre resa. Det börjar ju alltid med de inre resorna. Att man har en vision som man sedan genomför. Och det är viktigt med de människor som är görare bland oss. Jag är ju till exempel en drömmare. Kanske också viktig, det vet jag inte. Men att det finns folk som gör saker är också fantastiskt viktigt. Så att jag tycker ni ger alla som har jobbat med det här projektet en stor applåd till att börja med. Thank you.